först en bild. Bilden blir inspirationen till någon annan som skriver en berättelse. Bild plus berättelse publiceras här på Fabulosis. Men hur skapar man en bild som andra blir inspirerade att skriva till? Jo, bilder som är lite hemliga och mystiska väcker ofta många idéer och tankar. Ja, jämför de här bilderna. Vilka blir du mest nyfiken av? Den eller den? Men, hur gör man då lite bilder som är hemliga och mystiska? Här kommer två tips. Här kommer tips nummer ett. Skapa en bild som visar hur något är just innan något spännande eller läskigt händer. Stopp. Minnar du något? Till exempel sånt här. Det här är en människa som just håller på och trampar på ett hundbajs. Ja, precis när jag ser bilden börjar jag direkt fundera över vad som kommer att hända. Det blir en bra idé till en berättelse. Okej, är ni redo för tips nummer två? Tips nummer två. Skapa en bild som är lite konstig eller knasig eller konstig. Du kan till exempel rita något som inte finns i verkligheten. Hur menar du? Jo, titta här. Här beskriver jag en fisk som plockar blommor. Och är väldigt kär. Eller ser väldigt kär ut. Vad kommer hända? Och vad kommer hända när fisken får syn på vad som finns bakom scenen? Kul! Nu blir jag sugen på att sätta igång och skapa bilder. Ja, nu börjar vi.